Hej gubben. Popstar. Hej. Hej gubben. Vi kommer nu. Ja, nu gör du inte något så du blir han trampad på fötter eller något. Ta den. Så. Jag har varit med hästarna. Jag har varit på häst. Men vad gör hästen? De flyger och så som vill. Först på nu då. Jag tycker det är gött han vet du. Delar ni med de här hästarna? Nej, en har sina egna fötter. Sin egen häst. Så vantar. Nej, den måste inte få mycket bättre grepp. Så det är väldigt bra. Alltså, hon är så jävla snabb i motorlevande. Tycker du? Ja, hon såg det. Alltså bak går lite långsammare, men fram. Alltså, Det är roligt, Jasmin. Typ 20 minuter. Är det roligt? Ja. Eller knappt det skulle jag nog kunna tro. Det var ett ljud på honom. Och getingar. Det var så... Jag hade grejer hela alltet. Jag sen var hon där. Ja, men du, den tror jag brukar ha. Jag bajsade här. Det tar det 2 timmar för att skåla 4. Jävlar. Så jag har ett ännu längre. I början, första gången så tog det 4 timmar för att skåla. Så det är 4 timmar för att skåla. Jävlar. Vi stod fan där klockan 3 till 7 på kvällen. Så hade jag fan inte betalat. Hon var ju så jävla duktig. Så kommer här. Hon är himla noggrann så alltså hon sömmar ju hela hårt så skorna sitter ju som bara där. Ska vi ta bort det? För när Otello där hade nästan tappat en sko satte vi en söm så skulle vi dra den. Men det tog en timme innan vi kvar den. Ja, det satt så hårt. Ska ta här. Det där tycker jag är lite lättare för mig den här. Fan då. Vart bara han ramlar på? Vilket är det? Här är så det. Och nu är det så ihopläckt och fint. Det syns knappt. Annars med kallar jag den. Man får akta sig bak. Ja. Tycker ni om varandra? Bröder. Tror du bara dammar? Fin pojk. Ja, du är fin pojk. Ja, du är så fin. Ja, du är så fin. Nu kommer håret på honom.
Du, titta nu vad du gör där istället. Vad är det gjort där? Ja, och lera och sånt från hagen. Nu kratsar hon hovarna du. Sluta. Så. Då får 3 ben. Ja. Poppis. Ja. Nej. Har du något inte hem? Nej, fy fan. Uppdrag. Ja. Det var det väldigt ledigt. Så, fick vi se. Bra. Nu är det väl klart att första. Nej. Hur går det för den? Va? Den? En del att göra först vet du. Ja, i vanliga fall så står man ungefär så en timme när jag ska... Hej Jasmin. Hej. Du får titta rakt fram hörde du. Kommer hon ut tror du? Ja. Men armen. Jag är ut i vännen. Det är så viktigt. Ja. Hej Helena. Vad vill du se? Vad vill du? Hej. Var det bra eller? Jag förstår till sex. Varför gör du? Ja, men han var nere och frågade och jag tyckte det var lite roligt att som stod i hockeyhallen. Hej doktor! Jag har inte stått i en kafeteria sen pojk idag. Ska vi inte med hockeyn? Jag måste åka hem ja. Det är jättebråttom. Och så har vi Hanna här, doktor. Ja, men det är lite roligt också. Men jag har lite mycket att stå i för jag har inte hur. Vad är den där boken skriver då? Så, vet du det? Ja. Nej, men du behöver inte komma med nu. Det bara. Nej, jag vill inte Helena. Du kan ta den då sen. Men du ska väl rida va? För nylonstrumporna går liksom bågen på mer här. Det ser inte så där snyggt ut. Skötte väl här. Ska du bara